Sänk räntan, är det många som har uttryckt nu senaste dagarna. Och här kommer ytterligare en. Sänk räntan, säger aktieanalytikern. Är aktieanalytikern sen på bollen och härmar de som nu har uttryckt just detta senaste tiden? Nej då, aktieanalytikern är inte sen på bollen. Aktieanalytikern är som vanligt först på bollen. Det är det man behöver vara för att vara en vinnare. Och det kännetecknar undertecknad. Jag tänkte jag skulle prata lite om det här med ränta och så vidare. Ekonomi i stort i den här videon. Tycker det passar nu när det har blivit feta rubriker kring att ekonomin är på väg utför och det behövs snabba, stora räntesänkningar. Så varmt välkommen till aktieanalytikern. Mannen som talar klarspråk och på ett lättfattligt sätt förklarar hur saker och ting ligger till. Morgonkaffet, inte så dumt. Aktieanalytiken är ju inte bara den största och främsta aktieanalytiken genom alla tider. Utan aktieanalytiken är ju även den bästa makroekonomen. Jag tänker att vi börjar den här videon lite ödmjukt och fint. Jag har ju dessutom ingen egentlig utbildning för vare sig att vara aktieanalytiker eller makroekonom. Så att då är det rätt kul att vara bäst på båda områdena. Ja, skitsamma. Man behöver ingen utbildning för att fatta detta. Och det är till dig jag talar för att jag vill ju tala på ett enkelt språk så att det går att begripa det här. Och det är inte så mycket att begripa, det är ju skitenkelt. Det har jag sagt många gånger förut på kanalen här och du som har varit med vet ju att detta är inte första gången som aktieanalytikern säger sänk räntan. Nej, jag har ju sagt det redan tidigare och det har jag i sin tur baserat på hur inflationen framför allt har utvecklats i Sverige, eller rättare sagt hur jag då bedömde att den skulle utvecklas framöver. Jag gör ju prognoser, jag sitter ju inte bara och talar om det som redan har hänt. Det är inte så svårt att göra det. De flesta andra här på sociala medier sitter ju bara och berättar om det som har hänt. Sitter och läser innantill. Hur fan svårt är det? Kan 10-åring klara av? Nej, det som det handlar om är naturligtvis att se framåt i tiden och tala om vad som ska hända. Och det är det jag sysslar med på den här kanalen. Allting annat vore ju bara slöseri med tid, både med din och med min. Så att jag har ju följt utvecklingen vad gäller inflationen under lång tid på kanalen, de senaste 2 åren eller något. Ända sedan den började bli ett problem helt enkelt. Och gjort hela tiden prognoser. Hur har de prognoserna slagit ut? Ja, det har väl blivit så som aktieanalytikern har sagt. Och det är eftersom jag då har haft en klar syn över hur inflationen skulle utveckla sig. Det vill säga att den skulle successivt sjunka efter att den hade stigit. Och att när inflationen var så att säga tydligt i schack enligt mina prognoser så var det alltså dags först att sluta höja räntan. Av Riksbanken snackar jag nu. Och därefter då börja sänka räntan. Så att jag var ju redan ute här för nästan ett år sedan när Riksbanken höjde räntan för sista gången, eller senast i september förra året. Redan då sa jag att den räntehöjningen skulle inte ha skett. Det har jag haft helt rätt i. Sen var jag ute här tidigare i år och sa att räntan ska sänkas fortast möjligt i mars var det då tal om. Det gjorde inte Riksbanken och det trodde jag inte att de skulle göra heller. Men min åsikt var att räntan skulle sänkas. Hade det varit korrekt av Riksbanken att sänka räntan i mars och göra som aktieanalytikern sa? Ja. Gjorde de det? Nej. Sa aktieanalytikern att de skulle göra det? Nej. Varför trodde aktieanalytikern inte att de skulle göra det? Därför att aktieanalytikern trodde, eller inte bara trodde,
Riksbanken är alltid sena på bollen. Så det är naturligt för dem att inte agera lika snabbt som aktieanalytikern tänker. Men de borde ha gjort det. Precis som jag sa. Sen sänkte de i maj. Jag ville ha ytterligare, eftersom de inte hade sänkt i mars, så ville jag att de skulle sänka i juni också. Gjorde de inte, trodde jag inte heller att de skulle göra. Och nu är det då liksom, slås det på stora trumman i medier och sådär. Nu måste Riksbanken dubbelsänka i augusti, det vill säga om ett par veckor när de ska ha nästa räntemöte. Nej, jag tror inte de kommer dubbelsänka då heller. Eller jag tror inte de kommer göra det. Jag tror de kommer gå försiktigt fram, precis som de alltid brukar göra. Och jag brukar ju kritisera Riksbanken. Jag tycker ju att de alltid, de gör rätt, men de gör det för sent, så att säga. Ett visst försvar för Riksbanken kan jag ändå, så att säga, vara så generös att ge utrymme för. Riksbanken är ju, de är som de är helt enkelt. De tycks inte ha så stort självförtroende kring sina egna prognoser. Till exempel, hade de haft det, så hade de ju kunnat liksom agera på sina prognoser istället för att invänta faktiskt utfall. Så de saknar väl lite självförtroende. Och det är ju många som gör. Jag är inte en av dem dock. Men de är lite som de är. De är klassiskt sena på bollen helt enkelt. Och det kommer de säkerligen fortsätta vara. De började höja räntan för sent när den skulle börja höjas då 2022. Och de började sänka den för sent. Och de slutade med att höja den för sent. Det är liksom för sent hela tiden. De ligger liksom en, två bollar efter vad de borde ligga. Så att det tror jag att de kommer fortsätta med. Så att jag tror inte att de kommer ha någon slags panik med sina räntesänkningar och slänga på med någon dubbelsänkning bara för att börsen har gungat till lite här senaste veckan. Eller för att amerikansk statistik har sagt att ekonomin lite på väg utåt och att svensk ekonomi inte heller är tipptopp liksom. Nej, de kommer inte få någon panik för det. Och det ska de inte ha heller. Riksbanken ska inte ha någon panik. Det är precis det som är min poäng. Det är därför som jag har velat att Riksbanken skulle sänka tidigare. För just att undvika att det ska bli någon slags panik. För hade Riksbanken sänkt i takt med aktieanalytikerns vilja, så hade det inte varit någon panik. Då hade det inte varit några feta rubriker i media om att det är bråttom att sänka räntan. För det var just det här jag pratade om tidigare i år. Att om Riksbanken inte sänker räntan, vilket de alltså inte har gjort i den omfattningen som aktieanalytikern skulle vilja, då blir det lätt att det blir bråttom. Då måste de ta igen förlorad mark, då blir det flera räntesänkningar med korta intervaller, korta mellanrum. Och det tror jag däremot att det kommer bli nu. Men de kommer inte ha någon panik över det. Så långt skulle jag inte sträcka det. Men de kommer få lite bråttom. Och det är inte bra. Det är inte bra för ekonomin att det blir bråttom. Det ska inte vara bråttom. Det ska inte vara bråttom att höja räntan och det ska inte vara bråttom att sänka den heller. För själva poängen med att ha en riksbank, det är att skapa stabilitet i ekonomin. Man uppnår inte stabilitet genom att ha bråttom och hela tiden vara sen på bollen. Så där misslyckas Riksbanken. Och det kommer de fortsätta göra, för som sagt, de är sena på bollen alltid. För de vågar inte riktigt agera, trots att de kanske tror att det är dags att agera. För de är så intutade att de måste vänta tills dess att det verkligen ser bra ut i de faktiska siffrorna. Inte i prognoserna. Och det kan ju tyckas låta sunt, men det är det inte. Man ska agera på prognoser.
Det är liksom därför det finns prognoser överhuvudtaget. Varför skulle man ha prognoser om man aldrig skulle agera på dem? Det är ju liksom det som är själva grejen med prognoser. Jag agerar enbart på prognoser. Ja, nu har ju inte jag makten att sänka räntan då, så det är just det området kan jag ju inte agera på. Men när jag köper mina aktier så agerar jag på prognoser. Vems prognoser då? Mina egna. Jag tänker själv. Det är inte dumt. Så att jag tror som sagt inte att Riksbanken kommer att få någon panik bara för att det är feta rubriker i tidningarna. Och jag tycker också att det är lite... Jag tycker inte riktigt att det är rimligt av stora ekonomiska företrädare att gå ut och säga sådana saker. I det fall det finns några sådana som har gjort det, vilket jag tycker att det finns att det är några som har gjort. Nej. Dessutom så... ja, det... vad ska jag säga? Det är så löjligt alltihop som vanligt när det gäller börsen. Börsen är ju, som jag brukar säga, en av de mest nervösa platserna på jorden. Börsen får för sig allt möjligt och blir superorolig på 0,2 sekunder. Man kan liksom inte dra några stora slutsatser av börsen på kort tid. För på lång sikt så är ju ofta börsen betydligt mer, så att säga, korrekt i sitt beteende. Men på kort sikt så är den ju som en totalförvirrad tonåring. Och den kommer aldrig in i någon mognadsfas. Alltså. Den beter sig alltid på det sättet. Så man kan inte hänga upp sig på att börsen gungar till. Liksom. Det är så börsen gör. Det är stora kapitalflöden in och ut. Och väldigt många människor är ju superoroliga av sig. Och börjar trycka på säljknappen så fort någon annan gör det. Det är de som inte tänker själva. Det är väldigt många som inte tänker själva. Utan som bara blir livrädda. Det är liksom oro, ängslan, rädsla som styr deras beteende. Det styr inte mitt beteende. Jag tänker själv. Och tänker lite längre bort. Jag skiter fullständigt i börsens svängningar. Jag drar nytta av dem. För min egen vinnings skull. Dumt vore ju annars. Men jag sitter ju liksom inte och... Nej, alltså... Nej, det är så löjligt beteende. Ja, det är många som inte kan särskilt mycket när det gäller ekonomi. Det är uppenbart. Jag är inte en av dem. Så att jag är lugn. Har man kunskap så är man lugn. Och jag är extremt lugn. Ja, makroekonomi, ja. Det är ju det här med ränta och inflation och valutor och så vidare. Jag har alltså haft helt rätt i mina prognoser vad gäller den utvecklingen för inflationen och också utvecklingen för hur räntan borde sänkas i det här läget då. Också haft rätt i att Riksbanken inte kommer göra det. Jag har haft rätt på alla punkter makroekonomiskt. Jag tycker inte att det här är svårt alls. Och det är inte så att jag sitter här och begrundar en massa tabeller och så vidare. Nej, det är inte så jag gör. Och det är inte så jag gör när jag analyserar aktier heller. Jag tar min kaffekopp, lutar mig tillbaka och tänker lite grann. Det är så jag kommer fram till mina prognoser. Svårare än så är det inte. Jag behöver inte titta på något, några datapunkter, massa tabeller, siffror, diagram. Nej, det behöver jag inte göra. Så det är inte så svårt. Inte för mig i alla fall. Jag tycker det är skitenkelt. Det är därför jag har rätt. Det finns de som är kritiska till att sänka räntan för att de är rädda för att valutan, den svenska kronan, ska försvagas. Mm. Jag har hela tiden hävdat att det där är en överdriven oro. Det kan ha påverkan på kort sikt. Kan, behöver inte. Men på lång sikt så är det inte det som styr kronans utveckling. På lång sikt så är det hur den svenska ekonomin styrs. Det är det som styr den svenska kronan.
Sen är Sverige ett litet land, så att det blir alltid en liten valuta får det alltid motigare än en stor, mäktig valuta. Så enkelt är det. Men förespråkarna då för att låta bli att sänka räntan för att försvara den svenska kronan då, så att säga, för att locka kapital till Sverige genom en höjd ränta, eller alltså att ha kvar en ränta på en högre nivå som då skulle locka till sig kapital, det är ju bara trams naturligtvis. Eftersom det inte är det som väger tyngst. Det som väger tyngst är den svenska ekonomiska utvecklingen. Och hur får man fart på den svenska ekonomiska utvecklingen? Jo, genom sänkt ränta. Sänkt ränta är alltså mycket viktigare än att försöka försvara den svenska kronans värde. Det går alltså inte att försvara den svenska kronans värde genom att behålla ett högt ränteläge, eftersom det höga ränteläget i så fall skulle försämra den svenska ekonomin. Och då försvagas valutan i alla fall. Så alla som hävdar att räntan inte ska sänkas, de har fel. Det är så enkelt. Det är viktigare i det här läget att sänka räntan för att få fart på den svenska ekonomin. Och hade räntan sänkts i den hastigheten och omfattningen som jag har pratat om, så hade man kunnat rädda en del jobb. Det har inte någonting med mig att göra, jag jobbar ju inte. Men för de som har jobb så hade det varit trevligt att kunna behålla sitt jobb. Och jag har ju pratat om det här förut, att genom att vänta för länge med att sänka räntan så hinner en del företag säga upp en del personal för att har kommit in i en för stor lågkonjunktur liksom. Den lågkonjunkturen hade kunnat mildras genom att sänka räntan tidigare. Då får man ju fart på ekonomin när man sänker räntan. Och då hade de jobben inte behövts göras av med. Så det är väldigt tråkigt och onödigt. Det kan ju finnas andra aspekter också till att folk säger att de inte vill ha sänkt ränta. De kan ju ha en egen agenda. Det kan ju vara så att det är sådana här människor som är så otroligt livrädda för att placera sina pengar i aktier, så de har alla pengarna på sparkonton eller i räntefonder. Vilket naturligtvis är en katastrof att ha dem där. Men då vill de naturligtvis ha så hög ränta som möjligt så att de får bättre avkastning på sina pengar. Så det är ju ett rent egoistiskt uttalande i så fall för egen vinnings skull. Och det kan man ju naturligtvis bara helt strunta i. Eller så kanske de är avundsjuka på alla andra som kan se sina aktier stiga i takt med att räntan sjunker. Det kan också vara en anledning till att det finns folk som är ivriga och påtalat att de inte vill ha någon sänkt ränta. Men man ska naturligtvis inte lägga någon energi på varken egoistiska människor eller avundsjuka människor. Det är ju... Oh my god. Nej, jag talar för sänkt ränta för Sveriges skull. Sen är det ju bra för aktiemarknaden också. Eftersom företagen mår bättre av sänkt ränta så är det mer troligt att aktiekurser kommer att agera eller kommer att utvecklas positivt av en sänkt ränta. Även jag får det bättre. Eftersom jag är en person som gärna lånar oerhört mycket pengar. Jag lånar så många miljoner jag kan ständigt och jämt. Och det ger ju mig lägre räntekostnader då, eller ränteutgifter om det är privat. Och det är ju inte så dumt, men jag pratar inte för egen vinnings skull. Jag skiter rätt mycket i mina räntekostnader faktiskt. De är små i sammanhanget. Min avkastning som jag har på mina aktier är så otroligt mycket större än den räntan jag betalar, så att det är liksom inte, det är ingenting jag sitter och funderar på. Så det är inte det handlar om, utan det handlar om Sveriges ekonomi. Att Sverige ska bli ett så bra land som möjligt. Och då är det hög tid att sänka räntan, och det har det varit länge. Eftersom inflationen är under kontroll sedan länge. Jag hävdade redan det i vintras att inflationen var under kontroll, vilket den också var. Och det har ju visat sig i efterhand att det inte har funnits något som helst konstigt kring det uttalandet.
Nej, så att ja, nej, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag tycker som sagt inte detta är särskilt svårt. Jag tycker det egentligen är busenkelt. Och jag har talat samma språk kring detta länge här på kanalen. Jag har inte ändrat min uppfattning. Uppfattningen har varit densamma hela tiden. Och det är för att saker och ting har utvecklats precis så som jag hela tiden har förutspått att det skulle utvecklas. Men samtidigt så har jag också konstaterat och hela tiden trott att Riksbanken kommer fortsätta att vara sena på bollen. Och det kommer de vara. Det ligger i deras natur att vara det. Om vi tittar på den amerikanska centralbanken Fed så är de också lite sena på bollen. Men det har inte varit lika tydligt i USA ska jag säga kring hur inflationen egentligen har utvecklats. I Sverige har det varit väldigt tydligt att inflationen är under kontroll så det finns inget försvar där egentligen att Riksbanken är så mesiga. Men att det är så de brukar vara så att säga, men det är ju inget försvar egentligen. Det är bara ett konstaterande att det är så de brukar agera. Att Fed inte har sänkt räntan ännu. Det har jag mer förståelse för. Så att, och de kommer inte heller få någon panik av det bara för att börsen gungar till i en vecka eller att ja, någonting annat händer på kort sikt liksom. Utan de fortsätter arbeta utefter sitt. Att arbetslöshetssiffrorna har blivit lite sämre. Alltså det handlar ju bara om lite sämre. Det är ju ingenting som säger att det är någon slags kris i USAs ekonomi. Det är en kraftig, kraftig överdrift från aktiemarknaden. Men aktiemarknaden återigen är en väldigt nervös plats. Och när några större spelare börjar sälja så dras alla andra med som inte själva kan tänka. Då börjar de också sälja. Och så blir det helt plötsligt liksom gungigt på aktiemarknaden. Men det har ingenting med verkligheten att göra. Utan det har med nervositet, oro, rädsla att göra. Och avsaknad av eget förnuftigt tänkande. Det är det inte avsaknad av här hos aktieanalytikern. Så att det var väl det hela för just nu. Nu har jag förklarat läget som jag ser det. Och det är ju så det ligger till. Så att ja, finns inte så mycket mer att tillägga. Jag tror att Riksbanken kommer att sänka flera gånger under närmaste halvåret. Det hade de inte behövt göra i så hög hastighet om de hade gjort som jag har sagt, det vill säga sänka i ett tidigare läge. Då har de kunnat sprida ut räntesänkningarna mer över året 2024 och fått en mindre dramatisk utveckling, mer stabilitet alltså. Det hade varit bättre för ekonomin. Tvära kast är inte bra för ekonomin. Men det kommer vi antagligen få se många gånger framöver igen. Tvära kast alltså. Och som aktieplacerare så går det naturligtvis att dra nytta av det. Och det gör jag. Eftersom, ja, det hade inte behövt vara så. Hade de agerat så som jag hade velat så hade det varit mindre tvära kast på börsen. Och egentligen färre tillfällen för mig att tjäna pengar. Så att jag talar ju verkligen inte för egen sak här. Jag talar för Sveriges bästa och världens bästa. Utifrån den stora humanist jag är. Skål! Vill du så ses vi igen.